Tack så mycket för den fina presentationen. Att intervjua. Jag frågar, du svarar. Det verkar lätt. Som intervjuare har man otroligt mycket att slåss mot. Och jag skulle vilja säga, man har ju en idé om att man ska få ett ärligt svar. Eller hur? Det sker väldigt sällan. Väldigt sällan. Och vad har man att slåss mot? Ja, tidspress, miljö som stör. Man kanske inte är överens om varför man gör den här intervjun. Men det som är allra svårast tycker jag att slåss mot, det är den intervjuades bild av vad han eller hon vill förmedla. Vilken bild vill jag ge av mig själv? Och det där håller vi alla på med. Långt utanför intervjusituationen för övrigt. Jag känner igen det själv när jag blir intervjuad. Jag tänker mycket på det innan. Åtminstone har jag gjort det. Men det är en liten förändring på gång. Jag tänkte, hur ska jag... Vad är ideala bilden av mig? Och sen så försöker jag leverera det. Och då blir det ju inget möte, riktigt möte. Utan jag har redan bestämt mig. Och det gör ganska många. Jag intervjuar alltid nästan människor med en position. Med makt. De har mycket att försvara. De har inte bara sig själva och sitt rykte att försvara. Det kan vara ett parti. De kanske ska vinna ett val. Affärerna ska gå bättre. Det finns en organisation bakom som har ett stort intresse av att det sägs exakt rätt saker. Sen kan det uppstå en situation när det låter väldigt ärligt och öppet. Wow, titta, hör. Nu blev det ett möte. Men det kan ju vara ett verk av en PR-strateg. Just nu så har du varit lite kylig sista tiden. Nu behöver vi lite mer verklighet, lite mer värme, lite mer riktig människa. Då är det det som jag möter. Kanske händer att jag går på det. Förhoppningsvis inte. Men så händer det ibland några gyllene ögonblick. Väldigt sällan skulle jag tyvärr säga. Att det blir på riktigt. Att det är ett riktigt möte. Att det är några sekunder, kanske några minuter i bästa fall. Som man glömmer den här omgivningen. Och framför allt glömmer det man ville få ut. Och att man bara är här och nu. För ungefär en månad sedan så satt jag mitt emot den världsberömda författaren Henning Mankell i tv-programmet Min sannings studio i TV-huset i Göteborg. Och han satt där med sin svarta kavaj och sin svartvita hawaiiskjorta och sitt vita hår som stod som en gloria runt huvudet. Och ganska rödögd var han på grund av cellgiftsbehandling. Han har en tumör i nacken och en i lungan. Men cellgiftsbehandlingen fungerar ganska bra och han kände sig ändå ganska pigg. Och vi pratade om hans dödsångest. Han berättade om panikattacker på nätterna. Vi pratade om hans liv i Mosambik. Han bor där halva tiden. Vi pratade om Sofia som han skrivit mycket böcker om. Sofia som är lemlästad av minor efter krig. Och Sofia är ett av många, många barn, ni känner säkert till det här, som han verkligen har förändrat livet för. Är du en världsförbättrare, frågade jag Henning. Ja, det, sa han. Det är klart att jag är det. Vi är väl här för att förbättra världen. Det hoppas jag verkligen att jag är. Och jag gick vidare och frågade om hans mamma som övergav honom när han var bebis. Och sen träffade honom nästa gång när han var 15 på en krog i Stockholm, Brända tomten, som inte finns längre. Och det första hon sa till honom var: kom inte nära, jag är så förkyld. Och sen tog jag sats och frågade honom om det han inte vill prata om, nämligen hans egen son, som är 35-årsåldern idag, som han har övergivit. Han hade sagt till oss att han inte ville prata om det. Och jag var med bultande hjärta som jag närmade mig det här ämnet och jag tänkte, Gud, men vi måste ha det här. Jag och Karin som sitter här någonstans som är redaktör. Vi kände att vi måste ha hela bilden av honom. Det går inte. Han gör så mycket gott.
Han är så fruktansvärt generös och han är en världsförbättrare. Men det finns en annan sida av hans liv och den hör till bilden. Vi tecknar ju honom under en timme. Vi måste ha med det här. Och det här var ju naturligtvis väldigt känsligt. Han skilde sig från sonens mamma när pojken var bebis. Och sen fortsatte Henning att leva som om han aldrig hade fått barn. Han skilde sig från sonen också. Det var inte tal om delad vårdnad där inte. Han flyttade runt i Sverige och jobbade på olika ställen i olika städer, på teatrar. Han skrev, satsade stenhårt på karriären, som han alltid har gjort. Han var inte pappa. Han höll kontakt med sonen alltid under alla år. Och idag har de väldigt fin kontakt. Men han var ju inte med honom. Han uppfostrade honom inte. Han nattade honom inte. Han läste inga godnattsagor. Han gick inte på utvecklingssamtal. Han hade inga tonårsgräl med honom. Han var inte pappa. Han var inte del av hans liv överhuvudtaget. Och när jag börjar närma mig det här ämnet då, så ser jag att Henning värjer sig. Och jag tänker att nu säger han att men jag har ju sagt att jag inte vill prata om det där. Men så ser jag att han står och väger vad han ska göra. Och så händer någonting som är ett väldigt gott tecken. Att hans blick börjar lämna mig och vandrar iväg så här. Och så väljer han sanningen. Och han väljer att gå in i det och berättar om varför det blev så. Och han ångrar inte det. Och det är ju en skam i vårt samhälle att man lämnar sitt barn. Säkert ännu mer om en kvinna gör det. Men han gör det, han står för det. Fast han vet att det inte är någon vacker bild av honom. Han struntar i bilden av sig själv i den stunden. Och varför blev det så här? Varför lyckades jag, om jag nu har någon inverkan i det hela, komma dit för en gångs skull? Den personliga kontakten spelar naturligtvis roll. Vi hade mötts en gång tidigare. Henning har ju sett mig massor med år. Han är samhällsintresserad och har tittat på Aktuellt och Agenda och har förtroende för mig. Men så hade vi mötts en gång tidigare. Det var när Ingmar Bergman dog. Henning är Ingmar Bergmans svärson. Och Aktuellt hade en förlängd sändning och jag var programledare och Henning Mankell var en av gästerna. Och det blev ett väldigt bra samtal och vi hade tid på oss och vi hade tid att prata innan och det funkade bra. Så det här är såklart en viktig komponent. Säkert en grundförutsättning naturligtvis vem man möter. Men det räcker ju inte, det vet ju jag. För att jag har ju suttit i den här situationen så många gånger när kontakten också har varit bra. Och det har liksom inte hänt. Jag tror att det finns en annan viktig förklaring. Och det är en dragning till sanningen. För att stå för den man är med fel och brister och att säga det där svåra som inte ser så snyggt ut men som är sant, att inte gömma sig, det är väldigt befriande. Även om det är någonting skamligt. Och varför drogs han då till sanningen? Jag vet ju inte, jag har ju ingen aning om man skulle gjort det tidigare eller inte, men jag kan inte låta bli att tänka på två saker. Det ena är att han är sjuk och att han har stått öga mot öga med döden. Och gör det fortfarande. Jag har ingen erfarenhet av det. Jag vet inte om det har betydelse, men jag tror det. Jag har erfarenhet av att bli äldre. Och Henning närmar sig 70. Och jag känner själv att jag är så ointresserad av det ytliga. Och det känner ni säkert igen. Det finns säkert fler som är i min ålder. Eller om man är yngre, när man nu upptäcker det. Att man sänker garden och man orkar inte liksom hålla på med ytligheterna längre. Utan nu är det så här. Den här är jag och det här står jag för. Jag märker att jag är...
De människor som jag trivs bäst med idag och som jag gärna binder band till är de som törs medge revorna och sprickorna i idyllen så långt bort från Facebook tjusiga livet jag bara kan komma. Och jag tänker så här att om en människa som Henning Mankell som är så beundrad och läst och står för så mycket gott, om han kan sitta på bästa sändningstid och medge det där solka sidan av sig själv utan att tänka på hur det påverkar bokförsäljningen eller vad 17 det är. Så kanske det kan få någon annan eller fler av oss och någon gång emellanåt i alla fall säga faktiskt som det är. För att när man gör det, när man hör sig själv säga sanningar om sitt eget liv och sitt eget innersta, så blir det verkligt. Och då kan det hända saker med livet. Då kan ju faktiskt samhället förändra livet. Tack så mycket.